alltså vi hade visat, alltså det är helt jävla galet. Alltså jag fattar inte, alltså det är så jävla snygga tjejer, alltså jag bara ramlar. Wow, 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 oj, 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 oj. Jävlar, vi kör en Tesla. Oh Jesus Christ. Den är typ 30 kilo alltså. Brors, vart ska du någonstans? Fan alltså, vi ska överraska Julin idag. Tjena! Tjena. Nu fan kör vi! Spanien! Nu kör vi. Eller ska man följa med? Spanien, eller var ska vi åka? Dubai. Någonstans? Nej, jag ska inte åka. Var fan ska vi åka? Ja, det vet du inte. Alltså, ska vi åka några... till Marbella ja, då? Nej, jag vet. Åh, oh, det här kommer vara så lång vlogg alltså. Vet du hur lång den här vloggen? Vi är nu på Bromma flygplats. Det är typ inte en enda själ här. Vad hände? Vad gör vi på Bromma flygplats? Vi ska ju resa, har jag sagt. Fast jag trodde vi skulle till Spanien eller någonting för att alltså Bromma flygplats åker man ju bara inrikes. Man måste ha mask på sig. Nej. Ingen här har mask. Tja, i läget. Nej, men var ska vi någonstans? Nu ska vi checka in. Jag har en jättestor resväska. Det betyder att vi ska långt, långt bort. Annars hade jag inte aldrig haft med mig en sån här väska liksom. Nu borde du ha förstått vart vi ska åka. Jag. Spanien. Nej, jag ska. Norge. Ja, men det är en plats du inte har varit på. Alltså, det är så här, vi har fått våra biljetter och hon har läst sig. Gotland! Hoppa! Nej, hon har fel, vi ska inte åka dit. Vi ska inte åka dit, vi ska flyga dit. Okay. Vi ska inte bara flyga med så här ett vanligt plan, utan det här är flygbra. Flygbra ska vi ta för att resa mycket bra. Vill du ha en liten spa? Ja, då ska du ta flygbra. Välkommen till Flygbra. Idag ska vi resa till Visby. Nej, jag kan inte mer, det där kan inte. Hur känns det, Julin, att stå på Gotlands mark för första gången i ditt liv? Det känns typ... Oj, oj, vi måste gå. Oj, förlåt, please. Alltså, är vi på semester eller? Nej, men grejen är, vi är på en ö, så det kan vara lite gungigt. Alltså så här, ön kan gunga lite för att det är så här vatten runt omkring. Alltså vem fan är som Coco Loco och har ett dricka precis utanför deras entré? Hotel Coco Loco. Det står i solen, men det är kallt. Ser ni hur kallt det är? Alltså det var så gott. Och vi är på Gotland och hotellet heter Coco Loco. Alltså det finns inget hotell i världen som heter Coco Loco. Är det så bra? Nej, jag har tagit. Nej, förlåt. Är vi redo? Vi är redo. Oh my gosh. Oh my god, jag fan, älskar banan. Stora fönster, det vet du. Stort tack till Coco Loco. Alltså wow, vad alltså vad nice hotell. Så fina korridorer, rummen är jättefina. Alltså, fräscht. Poolen. Det finns utegym, kolla där borta. Tänkte du på något speciellt? Jag tänkte på, det här är ju ett samarbete med Coco Loco Hotel. Jag vill bara nämna att det ligger ganska nära stan. Men om man inte pallar gå om man är lat precis som vi är, så har de faktiskt cyklar att hyra ut. Och jag tog med mig den här. Kolla, alltså den här flyger jättehögt. Jävlar vad fett nära. Woo! Nu kör vi allihopa! Fy fan, det var länge sedan jag cyklade faktiskt. Det här är så mysigt alltså. Bra träning. Och... bra träning och mysigt. Nej, men vi ska ju ner till vänster sen. Vi är på Brödernas. Hallå ja! Brödernas Visby. Vi sitter här by the pool, släpper en vlogg just nu som ni redan har sett säkert om ni följer min kanal. Men Coco Loco levererar, kolla. Bam. Det är fint här då. Ja, det sjuka är att de har så vatten, alltså en bubbelpool där uppe på taket också. Soja! Alltså Coco Loco, det är... Jag har bara ett ord. Coco Loco. Alltså Coco Loco. Coco Loco, Coco Loco, Coco Loco. Man, caught you in 4K. Man. Vad gjorde du där? Man, du kan ju ta bort handduken för jag kommer se ut. Tjena! Hey. Är det läget då? Det är bra. Vart är vi på väg nu då? Nu är vi på väg in till Visby och ska käka lite pasta. Hey. Vi har hamnat här på Stora torget i Visby och kolla hur fint det är. Och vi ska käka pasta. Carbonara. Oh my god. Pizza pasta monare. Fan gott, fan gott. Mm.
What the fuck händer här? Dude, vi har fixat en elbil här på Gotland. Alltså, dude, det är en app som man låser... Oj, shit, nu måste vi starta. Som heter Ego. Uh-huh. Så man laddar ner den och sen kan man öppna dörr. Alltså, de har fett många bilar på Gotland och i Åre. Oh my gosh! Så man öppnar upp bilen, man åker, man lämnar den, sen kan någon annan ta den. Alltså, det är så här, man sharear med andra och det är fett miljövänligt för det är el. Det är ett samarbete då? Och det är inget samarbete. Det är ett samarbete. Okej, det här var fett länge sedan. När jag var ung, alltså typ sen när jag var 5 år gammal, så körde jag sånt här. Och jag ville alltid ha det blåa tuggummit. Så nu hoppas jag på ett blått tuggummit. Oh! Nej, jag fick ett rött. Vänta. Vilken färg vill du ha? Grön. Grön? Nej. Och vilken färg vill du ha? Oh, yes, du fick grön! Oh, du fick två! Du fick två! Höfterna. Nej men gud! Nej, vad fan är min keps nu? Hallå, vart är min keps? Vill du in? Nej. Du har inte min keps va? Undra om den är kvar på Eskilstuna. Daniel. Yes! Och du fick mer eller? Men ofta det var inte ens ett prank. Va? Det var inte ens ett prank. Jag bara glömde det. Ja, men fast jag kom på själv. Har du varit i min keps? Jag förstår om jag hade hittat mig såhär 5... Om jag hade hittat mig 5 kilometer bort och bara oh my gosh. Här är Espresso House. En minut. All right. Schmack. Jollan-bollan. Schmack. All right. Drip. Orange väska. Ja. Det står fram på kepsen. Leo Harjo. Wow! Han lade moves alltså, kolla ju självsäkert. Absolut, jag gillar, så jag gillar att det händer. Ja. Det kan jag säga. Ja. Hoppas att de känner igen dig. Kanske på teamet också. Och så är det så synd liksom att... Vill du ta en bild på alla? Ska vi ta bild på alla? Okej. Ja, du kan ställa dig här. Bam! Bam! Ingrid och Lea, nej. Ingrid och Lea, om ni ser det här så skojade vi bara. Jag är fortfarande känd, nej. Det är de här två som är... Egentligen jag som är... Main character. Och jag på TikTok. Ingrid och Lea, om ni kollar på det här, vi skojade med er, ni var jättehärliga. Om ni inte har sett så har jag gjort en sån här liten rapvideo, det finns faktiskt en liten... short video på min YouTube-kanal, kan länka den i beskrivningen om ni inte har sett den. Och jag ska göra en kampanj till Estrella där jag också kommer rappa, den är fett nice. Rätt på företaget. Nej, vi har faktiskt fått kupongkoder från Estrella. Nej, säg inte det, för då måste vi skatta på dem. För de kan inte, alltså då måste vi skatta på produkterna. För att Skatteverket, eller ja. Var på Gotland, 1-10. Wow! Vi hade ett uppdrag så glömde vi chipsen. Kolla! Han knekar på bilen. Alltså det är så jävla många fåglar här. Alltså fåglarna sätter sig på huvudet, på benen. Alltså jag fattar inte vad som händer. Alltså fåglar, alltså. Det var en humla. Jag ska bara. Alltså oh my gosh, vi har hamnat på glassmagasinet på Gotland. Det här är det sjukt. Jag har aldrig sett någonting så sjukt. Det är överdrivet, alltså kolla på det. Alltså allt möjligt. Chocoholic, marängsvis, bananasprit, karamellfärs. Vad du vill. Och det sjukaste är, de har en Red Bull smak. Vet du vilken smak jag ska ta? Jag ska ta Kinderägg. Kan jag få se de där skålarna? Oh my god, nej, det var jättesöt. Alltså titta, man kan ha glasset i en sån här. Alltså, wow. Du får välja en smak för mig. Vad tycker du om den då? Jag tänker typ om choklad och ändå sorbet också. Oh my god, jag vet inte vad jag ska välja. Alltså det är för mycket smaker. Nej, inte heller. Jag kommer lämna över det till... Tack som fan. Jävlar du. Oh my gosh, vad du kommer komma in på klubbar sådär. Är det så? Jävlar, han kommer komma ut ikväll till Kalli. Shit, Leo. Nej, kör den som vi brukar göra. Du kunde väl lägga den så jag glömde lägga den. Hallå, du måste filma vår nya handshake. Mamma gömmer systembolagspåsen. Han är artist. Ja, ah, okej. Okay. Så det är typ det egentligen. Ja, grymt ju. Och vi bloggar allting, så nu är ni med i bloggen. Det är helt okej. Okay. Hur många följare har du? Typ 200k blir det. Ja. 200k. Och sen på Instagram har ju du typ 2. Ja, men role models. Så kan jag säga role model på alltså Google. Det ska vi göra sen. Role model.
Fan vad nice. Don't hit me if you're going now. I can barely leave the house. Wow, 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 wow. Tjena! Hey. Oj! Hey. Aha, tjena! Hej hej! Älskar Daniel, att jag är kung! Det är min pojkvän! Vänta, vänta, den är på just nu. Tjo, vi ska presentera oss själva. Vi ska baxa kameran. Tjo! Oscar här, Mena Brea, Snapchat, ni ska länka den här. Vad brukar man säga på YouTube? Länka den här. O.DAROS. 3, 2, 1. Vad vi gör, jo, vi hänger med Daniel och Kostik. Och vi får inte glömma Leo. Härlig grabb. Ja, så var det med det. Så var det med det. Tjena, tjena. Tjena. Hallå, de vet inte vad jag heter, så kan ni snälla kommentera vad jag heter. Alltså vi är här i Visby, alltså det är helt jävla galet. Alltså jag fattar inte, alltså det är så jävla snygga tjejer. Alltså jag bara ramlar. Wow, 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 wow. Ursäkta, när går färjan? Hej då Leo, Harjo. Vi synes i Stockholm, säg hej då till vloggen. Tjena, tjena, tjena vloggen. Vad var det bästa med Gotland? Alligatorsäk. Och att bli Hawaii-bat. Ja, va? Vadå vi är? Sitta längst fram? Men hallå, om man kraschar då ska man sitta vid vingen. Oh my god. Där, jag kan inte krascha först sådär, det är så ni kraschar. Leo får seat 1F, det är såhär VIP shit. Oh, ska jag göra det? Bra, alltså oh my god vad bra ni är. Det här seriöst? Är helt, ja du, du får VIP shit. Men vad innebär det? Det är längst fram du har, nej men nej, du får ingenting, men du har plats för fötterna. Seriöst? Rätt in i väggen, sorry. Hej då. Ja, 15.05, bam, gate open, du ska till första gaten. Gate 01. Hej då. Hej då Leo. Hej då. Lycka till nu och glöm inte att ha kul. Drick inte för mycket. Nej. Jo. Nej. Tjena. Tjena. Vad är det som försiggår på Gotland då? Inte så mycket faktiskt. Men Kirby gött. Ja, Kirby gött. Hälsa Victor eller Filip Helas eller. Ja, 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 alla. Oh my gosh. Men du kommer inte. Jag ska inte gå där. Uff, uff, alltså aldrig. Jesus. Oh my god, vad fan har du det där? Abba. Okej, det taggar vi. Tjena. Oj. Yes, vad skönt det var. Oj, oj, oj. Mina stön, alltså, de var inte sexiga. Abba. Mannen, jag är sick, jag är magic dick. Snappar min kanal like a elastic. Hänger med min klick, jag är med bestick. Tittar in en lisa med en konstig blick. Ey, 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 här blir jag en blink. Ey, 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 folket, folket här omkring. Ey, ey, fattar ingenting. Ey, ey. Hej och välkommen till en ny video. Idag är vi på Novira Resort. Alltså, titta det här hotellet. Alltså, titta pool, titta hav. Jacuzzi, alltså Daniel, barn, Daniel, Kustig, Jolan Bollan. Oh my gosh, Italien kanske är mål Daniel, vet du vad det innebär? Det innebär att du kommer dricka en öl om, alltså, om Italien gör mål. Min första öl, woho! Vad är mål? Heja Italien! Hörna till Italien, hörna till Italien hörni, nu är det hörna. Vilken alien ska jag be till? Den lila eller den gröna? Alltså jag har tjatat i nästan ett år att du ska ta en öl med mig. Och du har sagt nej, händer aldrig. Och nu gjorde Italien mål! Woo! Jag är inte glad att Italien gjorde mål, jag är glad att Kostik ska dricka öl! Tackar! Hoppa! Hoppa! Det är första öl! Första ölen på ett år, skål! Viva Italia, italiana pizza, pasta, mozzarella, pizza, pasta, mozzarella. Nej men herregud. Jag är ju rädd för ju. Jag kan säga att mig kommer man ihåg. Om du tänker på en kniv. Jag heter Dolk. Dea. Vänta, vad sa du? Sa du Dea? Heter du Dea?